Vill du komma igång med livestream? Då vill jag visa en kamera för dig och det är Rickos Teta-serie som finns i två versioner, Teta V och Teta Z1. Z1 har större sensorer, bättre objektiv och det här gör att du får bättre detaljrikedom, bättre bildkvalitet och bättre färger. Det är den stora skillnaden mellan de här två kamerorna. En liten annan skillnad är att Teta V, den enklare modellen, har däremot en ingång för mikrofon. Det har inte Teta Z1. Men båda har 4 inbyggda, riktigt bra mikrofoner som ger en bra ljudkvalitet. De här kamerorna är väldigt enkla att komma igång med. Du kan koppla upp dem till din telefon eller till din dator. Och du kan köra livestream via båda de här verktygen. Och så här ser det ut direkt i appen. Så att du kan bara swipa runt i 360, i ett rum, i en miljö. Det här gör att det här är användbart till exempel för mäklare, bilförsäljare. Det här är också användbart för fester, tillställningar eller föreläsningar. Den här kameraserien är enkel att komma igång med. Ett litet tips är att inte använda konventionella stativ utan antingen sån här små trebenstativ alternativt monopods så att man får så lite som möjligt under kameran för det blir synligt i bilden i så fall. Så att den typen av tillbehör finns från bland annat Joby, Gorillapod har det och Sirui och Velbon som vi har på vår hemsida. Det här är en riktigt vass kamera för dig som vill börja med livestream. Läs mer på vår hemsida och kontakta våra återförsäljare.